Lisa med Mikael Ottosson, tidningen Snöskoter. Och här har vi en liten produkttest av Peeps nya Jet Force, eller nya kan man inte kalla den direkt. Den har funnits nu kanske 2-3 år. Så man kan ju direkt lugnt säga att den är ganska beprovad. Det är ju en helt annat koncept mot andra med komprimerad luft. För här har du en fläkt och ett batteri som blåser upp den här luftkudden på 200 liter på under 3 sekunder. Och fläkten ser till att hålla den uppblåst under tiden. Till och med om du har så pass stort hack som har blivit eller en reva i den, så håller den uppblåst i ungefär 3 minuter. Och den tiden är ju då det som krävs, eller ungefär vad man har märkt är det som är den tid man är i en lavin. Efter 3 minuter så suger han ut luften. Så är du begravd, då har du ett utrymme runt dig med 200 liter syre. Så kan vara bra att ha om du behöver vänta lite till att någon räddar dig. Så nu får vi se hur det här går. Tack för mig. Under 3 minuter har han på sig här. Nu kan du fota lite.